Gerekli. Dene usted. Thank you.
Vad är det nu? Allt bara så god jag växer allt ligger det växer där uppe. Thank you.
Yo,
Og ligger det faktisk deroppe. Jeg tror, det er det sted, så gul, så gul, så gul. Du er nede bag den i. På i dag, siger du. Jo, okay. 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 Okay.